Tusen tack. Tusen tack för de orden och varmt, varmt välkomna hit. Det är helt fantastiskt att se er här i Göteborg på Världskulturmuseet. Och nog är det en symbolisk dag att just idag, så på en annan plats i världen, så samlas världens ledare, ja, med några få undantag, för att tillsammans i FNs generalförsamling sätta fokus på människans och mänsklighetens största ödesfråga, just klimatet. FNs generalsekreterare Antonio Guterres har satt arbetet med att jobba med klimatfrågan som sin topprioritet. Men han har ju den yngre generationen och kanske en särskild viss svensk tonåring med superkrafter att tacka för att vi har det momentum vi har i frågan. Miljoner människor har den här helgen, främst unga människor, stått upp för klimatet på alla kontinenter, unisont. Och det är så stort och det är så hoppfullt, men det är också väldigt förpliktigande. Ni är samlade här idag, kära museikollegor, för att vi tillsammans ska diskutera vad vi kan göra konkret för att bidra till en mer hållbar framtid. Hur vi ska kunna förverkliga de globala utvecklingsmålen. Och ni har kommit från hela landet, många olika institutioner som är representerade här idag. Det är oerhört kraftfullt. Att vi alla måste bidra, ja, så är det. Och vi kan bidra. Och vi har absolut ingen tid att förlora. När ICOM nyligen samlade över 4000 museiprofessionella i Kyoto för sitt General Conference, så diskuterades museernas roll och framtida roll väldigt intensivt. Och då var frågor som handlade om hållbar utveckling högst på agendan. Även om vi inte kunde samlas och enas i någon ny museidefinition, så var nog ändå de flesta överens om att världen har förändrats. Museernas roll har och bör förändras. Och det är nya värden och nya frågor som har prioritet. Att vi kan ta en mycket mer aktiv roll bör så ta att bidra till samhällets utveckling när det handlar om ett mer socialt, ekonomiskt och klimatmässigt hållbart samhälle. Flera talare vittnar också om hur museer drabbas av klimatförändringar, kris på grund av klimatförändringar och naturkatastrofer, men också konflikter på grund av klimatförändringar. Men även hur museer kan fungera som en enande kraft och både sätta fokus på och lyfta kunskap om, men ena människor i att återuppbygga samhället. Vi kan vara en väldigt stark framåtblickande kraft. Museer har helt enkelt fantastiska möjligheter att visa på utveckling över tid. Vi kan korsa både disciplinära, institutionella och nationella gränser. Vi kan färdas i tid och rum. Vi kan lägga olika forskningsdisciplin och addera dem på varann och få en mycket större bild av världen. Vi kan vara förhållandevis trygga platser för riktigt svåra samtal. Och vi kan med våra utställningar, med våra programverksamhet och vår pedagogiska verksamhet bredda och fördjupa och lysa på de viktiga frågorna. Vi har, som vi kommer att höra mer om här idag, en fantastisk tillgång i våra samlingar som en slags klimatarkiv som vi kan forska, beforska, tolka och omtolka i all oändlighet. Så, och ska vi dessutom attrahera den unga generationen, både som publik men som framtida kollegor, så måste klimatfrågan upp som högsta prioritet. Den kommer innebära och behöva innebära nya strukturer och nya värderingar, men också nya prioriteringar. Varje ledare som kommer till FNs klimatmöte idag ska presentera realistiska och konkreta åtgärdsförslag. Vad man tänker göra som nation för att leva upp till Parisavtalet. Men ni ska ju också bli väldigt konkreta och titta på hur kan vi driva våra museer och hur kan vi utveckla pedagogik och använda samlingar som klimatarkiv med mera. Och några konkreta exempel vad vi på Världskulturmuseerna gör för att bidra och dra vårt lilla strå till stacken kan ni se runt om er.
Ni kan se bikupan på baksidan. Ni kan se hållbara produkter i vår butik. Ni kommer besöka utställningen Human Nature. Och ni kommer också kunna se hur vi hanterar frågan om hotat kulturarv i en liten monter i entrén. Överallt och integrerat i all verksamhet. Och så måste det vara. Så oberoende om ni besitter superkrafter eller inte, så är vi här tillsammans för att sätta fokus på en fråga som vi måste ta vidare tillsammans och se hur vi kan möta utmaningar. Och som en av mina kollegor och initiativtagare till den här dagen sa, vi kan inte vänta tills vi har alla svar, utan låt oss göra den här resan tillsammans. Vi är så oerhört glada att ni är här. Det är också en sån kraft och det är så hoppfullt. Så tack var och en av er. Now I have the honor to introduce our keynote speaker, Bridget McKenzie. And Bridget is a researcher and curator working across culture, environment and public engagement. He has been director for Flow Associates since 2006. Following 14 years in roles managing cultural education, including as education officer for Tate and head of learning at the British Library. She is a trustee for Onca Gallery, and that is an ecological and art institution. And the name is a sea creature, I heard, Onca. Advisor for Cultures Unstained and an initiator of culture declares emergency. She's a creative climate leader and founder of an emerging museum, Climate Museum UK. And she describes herself as a mobilizing agent and been working for a long time. And now people are really asking for your advice, for your knowledge, for your experiences. So it's also momentum. And you've been very sustainable, as you need to be when you work with leadership. And Bridget will reflect on her work in developing a mobile climate museum for the UK and setting up a new movement. I'm sure she's going to provoke, inspire, and also encourage us to take action. So, Bridget, it's marvelous to have you here. So, please, welcome. The floor is yours.